Utmaningen är bara att prova. I completed me. Okej. Okay. Vi försöker. Det blir 200 då? Ja, det blir en 100 in cash och en 100. Jag tänker kortet där då. Jag har handskar och sånt där, va? Ja, just det. Handskar, vad tänkte du på nu? Det är inte de där jättekorvarna. Jo. Nej. Welcome to hell. Kvitto? Ja, tack. Har du fått telefonnummer? Ja, skicka i kvitto. Jaha, men då skickar jag. Tack. Allting är elektroniskt. Men det går framåt. Det är... Eller bakåt, då får man se på dagen. Jag vet inte, Jussi. Det låg på 300 bara. Det är rätt bra i alla fall. Ja, det är bra, men det var inte... Det var inte rekordet. Det är enkelt. Backa lite grann. Två harakiri, dela gillar fortsatt passen, dela gillar harakiri. Ja,
Nu startar dags. Dela och gilla fort som fasen. Jag kan inte läsa vad medel här nu. Jag fastnar nu. Det är ungefär en minut kvar, så dela och gilla. En minut? Ja. Hur varm ska korven bli? Regler! Ingen senap, ingen ketchup, ingen dricka på fem minuter. Fem fucking minuter. När man Billy... äter. Håll köften! Vill ni tappa något? Ska vi börja? Nej, men vi har inte alltid tid. Varsågod. Vill du ha någon annan attityd, gå till en annan korvvagn i sådana fall. Jag börjar på mig. Ingen senap, ingen ketchup, vi dricker på fem minuter. Fem fucking minuter. Vill ni tappa något, inte bli diskade. Runda ihop er kort på något sätt eller vi inte blir diskade. Gata ut och inte blir diskade. Har ni fattat reglerna? Ja. Har ni fattat reglerna? Ja. Lycka till. Vill ni på marken, då är ni diskade på en gång. Vill ni på bänken kan ni slicka upp det igen. Vill inte, håll i och vänta. Håll i och vänta. Håll i och vänta. Det här är också det som... Ja, det är du som spelar. Jag håller på. Ja, tiden börjar. Nu, oh my god, vad varmt. Vill inte, inte på marken, inte på marken. Jävla kärring, jord. Kom fan, ät nu för helvete. Drabbel inga barn gjorde, så fan, in med korven i munnen. Han har fått korv i munnen först, ser jag. Men kör nu då, fan! Hon äter lugn och ro, hon tittar på mig. Jävla dålig, säger dumheter till mig, men hallå! Fippla inte, du spiller! Vad fan håller du på med? Sluta gnäll då, ät för helvete! Du får inte spotta en gång i munnen, stannar du i munnen. Spottar du ut, åker ut på en gång. Kom igen, ät nu! Kinesiska muren kommer krypande rakt emot väggen, alltså. Ingen jävla vägg går in i väggen, alltså, utan muren kommer! Ah, han är körd! Han är körd! Får du spotta ut! Grinar som en liten bebis, vad håller du på med? Ät för helvete! Smärtan är hård! Lycka upp allting nu! Pappa, fixa det! Nej, du vet men hallå, det är lång tid kvar, det är lång tid kvar! Kom igen nu! Slicka på fingrarna och händerna och allt det ska... Nej, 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 nej! Det ska vara rent! Det ska vara rent så här fingrarna också! Han måste slicka upp det. Fan, hon är lika hård hon. Slicka upp allting nu, du har fortfarande 2 minuter och 45 sekunder kvar. Ja, där slickar man upp allting. Slicka upp allting nu. Spottar ut, åker ut. Nästan godkänd i den nu. Fast du är i den sista nu då. Nej, jag vill inte. Nej, lite kvar. Kom igen, ät nu. Klarar dig, det är bara den lilla kvar.
Kom igen, du kan slicka fitta bättre. Händerna, vad ska jag på händerna? Mellan fingrarna där. Mellan fingrarna bara. Vad ska jag på fingrarna? Ta dig handskarna. Du får inte spotta, spy, dricka eller dö på sista 1 minut och 30 i papperskorgen. Jag har iskall dricka här, vill du ha en eller? Den här är så jävla god, den här drickan. Iskall också. Nej. Bruden är hård alltså. En minut kvar. Det börjar bli tajt på dig, du. Det börjar bli lite tajt nu. Vi kan hinna slicka upp också. Och händerna ska vara rejält, så nu har du bråttom. Att ha din mun är inte godkänt, du måste svälja allting. Nu har du bråttom, 35 sekunder, det är inte godkänt ännu. Nu har du bråttom, det är inte godkänt ännu. Baksidan fingrarna, och bråttom. Du har 25 sekunder kvar, du har jättebra. Du gav alla fingrar så du får in här allting. Slapp på nu. Bänken också, du har bråttom. Fingrarna av bänken. Fingrarna av bänken, fort som fasen. 10. Du gav alla fingrar. Allting, kör det, allting. Inte bara på topparna, hela vägen. Stopp! Nej. Fram med händerna. Så. Vänd på dem. Vänd på dem igen. Vänd på dem igen. Vänd på dem igen. Vänd på dem igen. Ta av dig skiten där på dig. Ta av dig skiten där på dig. Ta av dig skiten där på dig. Lätt dig grabben. Jag är likadant, ta av dig skiten där på dig. Aldrig. Är det inte värt t-shirten då? Nej. Är det inte värt t-shirten? Är du säker? Nej. Lätt dig, hör du. Lätt dig, hör du. Lätt dig. Bara för att de är nyktra.